alltså jag är på jakt här efter Jesus. Han är inte där. Jag tänkte att Jesus ska finnas i musiken. I musiken? Mm. I det här? Mm. Kanske inte du. Här är han inte. Nej. Tycker inte du, nej. Det tycker inte jag. Jag tror det är en ledtråd. Jag tror det är en ledtråd, Gunilla. Jag måste rusa. Ja. Adjö. Är det du som... Nej, du är inte Jesus. Nej, jag är inte Jesus. Nej, vem är du? Jag är Nina. Jag jobbar som vaktmästare. Vaktmästare? Ja, alltså jag såg något här. Ja, mystiskt. I min kikare. Nu har jag hittat en ledtråd till er. Jag letar efter Jesus. Jag letar efter Jesus. Precis. Och här är ju många saker. Här är sådana ringar och kedjor. Och där är en kruka. Var är vi någonstans här nu? Nu är vi på kyrkogården, på Alvesta kyrkogården. Kyrkogården är det, ja, precis. Men här ser ju väldigt spännande ut, tycker jag. Ja, det är spännande. Ja. Och vad är det här? Vad är det här? Här har vi olika gravar. Det ligger människor på graven. Oj! Oh, då får man inte stå här när det är massa... Jo, det får man, men man ska ändå röra sig med lite respekt. Kyrkogården. Hur tänker du? Jag tänker att du får inte hoppa bort över gravstenarna. Det får man inte, nej. Precis. Springa? Springa kan man väl göra, men om man är ett litet barn så får man väl springa av sig lite. Inte sådana som jag då, nej. Kan ju röra sig med lite värdighet, det tycker jag. Så som jag brukar. Ja, precis. Så som jag brukar. Men du, det här. Det är ju många olika grejer här på de här gravstenarna. Där är ett kors och där är... Finns det mycket olika? Det finns jättemycket olika. Man kan ha en sten som ligger ner platt eller en sten som står upp. Ja, titta där. Varför har de det så? Ja, dels är det lite mode. Vad som är modernt. Och så är det lite vad man tycker om själv och vad man tycker är fint. Sen är det ju inte alla kanske som har haft råd om en sån här jättestor sten. Det måste vara dyrt. Ja, det är dyrt. Det är lite billigare. Men det är också snyggt. Det är väldigt snyggt. Tycker jag. Och då behöver man inte vara orolig att den blir lite sådär osäker. För då ligger den stilla där den ska vara. Du, jag har hört det. Stenar som ramlar. Ja. Det är livsfarligt. Ja, det är inte bra det. Jag står här. Tänk om de ramlar. Tror du de ramlar på mig? Det tror jag inte. Vi brukar faktiskt gå och känna på dem. Så att de är stabila. Och om de inte är stabila så lägger vi ner dem. Och sen så försöker vi kontakta den som har hand om gravstenen så att de får fixa till det. Det ska ju inte vara osäkert att gå här på kyrkogården. Nej, det är bra. Då kan jag slappna av. Känns det lite bättre? Jag slappnar av lite här nu. Bra. Jaha, så här är den död som ligger här. Ja, det är det. Det är nog till och med flera stycken som är begravda här. Oj! Men hur... Ja, är det så här? Ligger de så? Eller är de här under blommorna kanske? Alltså, man brukar alltid bli grav så att man har huvudet så man reser sig upp på den yttersta dagen så man får solen i ansiktet. Solen stiger upp i öst. Så man ligger som här, som nu då? Ja, precis. Så man fötterna på det hållet och huvudet på detta hållet. Okej. Okay. Det känns inte bra att stå precis där då. Jag ställer mig här. Jag ställer lite på sidan om du ska. Sen har jag alltid undrat, hur långt ner? Ja, just det. Det ska vara, när man är begravd ska det vara en meter jord över. Så vi gräver alltid så det blir 1,60. Hur lång är du? Hur lång är jag? Ja. 1,67. Det är nästan hela du. Ja, det är nästan hela du. Kappa, där, och sen är det hela du rätt ner där. Ja, rätt ner. Men hur gör man på vintern? Om det är fruset i marken, tänker du? Precis. När vi ska gräva. Ja, gräva om hemma på vintern, det är ingen lyck. Nej, det vill man inte. Vi har ett värmeelement som får ligga på i förväg.
som tinar jorden precis just över där vi ska gräva. Vad smart! Ni är inte dumma ni! Det var nästan så jag skulle kunna komma på det själv. Ett element över. Ja, och så kan man gräva. Och då luktar det lite konstigt när gräset tinar. Och sen så bränns gräset. Så då luktar det lite konstigt när gräset blir bränt. Men det gräver ni bort? Det gräver vi bort. Sen är det en sak jag har alltid undrat över. Jag vet inte om jag bara vågar säga detta här. Men jag har tänkt på alla maskarna och så. Det är därför jag tycker det är sådär lite... När man ska grävas ner bland alla maskarna. Alltså maskar tycker vi ju om. De håller igång i jorden och ser till så jorden är bra. Men på det djupet där vi gräver ner systorna, där finns det inga maskar. Det är du inte bekymrad över. Åh, vad skönt. Ja, för det har jag tänkt på alltså. Tänk så bra att du kommer och pratade lite. Ja, det var ju verkligen tur. Men man undrar ju det. Vad skulle man ha för något? Kan de se ut hur som helst som är? De kan inte se ut riktigt hur som helst. Det finns lite regler sådär. Men däremot så har man rätt så stor frihet att utforma det som man vill. Kan vi gå och kolla lite? Självklart. Det vore ju spännande så att man är lite beredd sen när det händer. Jag får gå här. Ja, du får gå här. Absolut. Det går bra. Men titta, en liten sten som en natursten. Den! Och som en duva på dig. Duva? Och så är det lite ogräs i häcken också, men det ska vi ta bort så småningom. Ja, ogräset måste ju komma upp innan man hinner ta bort det. Ja, så är det ju. Så är det ju. Så är det ju. Nej, men det här var jättefint. Jag gillade det här naturstiget. Det här stora maffia, det är ju också fantastiskt. Ja, men det är det. Men tänk om det ramlar, då är det ju inte så fantastiskt. Men titta här. Vad är det här för någon utsmyckning? Va? Ja, det där är ju faktiskt inte någon utsmyckning, utan det är vår bevattning. Så det går rör här på hela kyrkogården och sen så på natten så sätter den igång och så sprider den vattnet här. Ja! Om det är en väldigt torr sommar så är det ju jättebra. Jag tyckte det såg ut som en liten fågel, jag tänkte det kanske är det. Ja, men då vet jag det. Då vet du det. Då vet jag det. Det är därför det alltid är så grönt här. Du, jag måste hem och grunna på vad jag ska ha på min gröv. Det finns ju mycket man skulle kunna ha. Ja, det finns jättemycket. Jag har gjort massor med saker. Ja, det är spännande. Men det finns ju de också. Vi har inte någon på denna kyrkogården, men det finns de som har ett fotografi på sin gravsten också. Ett fotografi. Ja, nej, det är mycket att tänka på. Ja, jag behöver inte bestämma mig nu. Nej, det behöver du inte. Nej, det behöver du inte. Tyst! Du hör något. Det kan vara Jesus. Det kan vara Jesus. Ja, vänta här. Jag går nu. Sånt ljud. Vad är det frågan om? Kan det vara Jesus? Jag letar efter honom. Du letar efter honom. Ja, jag ser.